fönsterrutorna och värmer upp. Ovansidan på skrivborden som är starka nog att bära människoödens tyngd. Vi är ute idag på den långa vida sluttningen. Många har mörka kläder, man kan stå i solen och blunda och känna hur man långsamt blåser framåt. Jag kommer för sällan fram till vattnet, men nu är jag här bland stora stenar med fridfulla ryggar. Stenar som långsamt vandrar baklänges upp ur vågorna. I saw.